Jag lärde jag Hampus Gaming igen. Och jag är tillbaka till en ny Roblox Fortnite-video som är typ som heter Strucid. Det här spelet är väldigt roligt. Eller testa spelet. Testa spelet. Det heter Strucid. Sen för K för Kid. Så här är C. Det är så roligt. Ni kan se, men också tack för alla de där viewsen på min andra video. Alltså, tack! Tack! Så, jag är tillbaka till en ny video på det här. Och jag kommer kanske, ja, jag kommer spela, kommer jag göra. Det är någon. Okej, han hade lite liv. Jag tror jag hade bara tur där. Jag är inte jättebra på spelet. Men kom igen. Jag bara med. Du. Och jag bara testa det här spelet. Alltså det här spelet är bara så roligt. Och just det, jag har kört det här för. Jag typ alltid blir blåa. Du är nära på att träffa mig. Jag är också nära på att träffa han. Okej, bygg battle, okej? Vill köra? What? Okej, det är UFA. Okej, där. Aj. Det är bara aj. Okej, han är död. Okej, han är också död. Varför dör alla typ av fall damage? Yes! Nej! Vänta, va? Hur går det där till? Seriöst? Nej! Nej, okej, jag dör, okej, hejdå. Den här snubben är bra på chockan att träffa. Så. Jag går inte till inventory. Jag kan bara placera massor. Jag kan placera massor med fällor. Ja, nu har jag jump pads. Åh nej! Där. Då gör jag inte bara så här. Okej, nu. Trycker på F. Boing!
Jag gillar det där. Alltså de här snubbarna har inte perma Fortnite. För de där har funnits på Fortnite. Alltså de finns till och med på Fortnite. What? Come on! Jag också har högre igen. Jag också har the high ground. Vart är han? Ja, någon där har vår flagga. Försök inte ens. Försök inte ens sno vår flagga. Haha. Hur kan han träffa mig? Alltså jag har en shotgun. Och shotgun träffar mest. Och han min typ sån här SMG. Och han träffar mig hela tiden. Jag fattar inte hur det där går till. Oj, nej. Okej, det bara tog självmord. Varför tog jag en självmord? Vart finns folk? Okej. Hur? Va? Det rörde fick hela sin rad. Då. Fick vi bara en av de tre. Men det är ju exakt samma när jag körde här förr. Va? Nu kommer nog kanske spana där. Det gör de inte. Nu kom vi. Alltså, yes. Nej. Så. Och sen så. Jag vill så. Sen så. Så. Vart finns folk? För jag kan på riktigt hugga ner hela mitt tentatorn. Alltså, seriöst, försöker du? Alltså. Oj, nej, jag har inget material, Åh, okej, jag kan bara ta självmord. Alltså, jag hade inget material. Jag glömde av att man hade material. Det är mitt torn. Varför gjorde det där? Älskar att ta sönder fönster. What? Nej!
What? Oh, hitta på en glitch. Oh my god. Så. Ser ni? Vänta, kan jag seriösta sönderbron? Nej, det kan jag inte. Men det kan ju göra värsta save-zonen. Vänta. Jag kan göra värsta save-zonen. Vänta, nu är jag slut på material. Jag kan inte komma någonstans nu. Jag bara, ha. Hallå, jag är här. Kommer ta mig då. Va? Måste skynda mig till bron. Jag, det är min bro, okej? Okay? Jag har fångat det. Det är min. Det är min bro. Det är min bro. Yes. Så. Nu har jag värsta save-zonen. Vänta, jag kommer nog göra sån här... Ding. Ding, ding. Ding. Ding, ding. Ja, nej. Ding, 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 ding. Ja, det där, alltså om de kommer in i en del, vad jobbigt skulle det ta att komma. Okej, vad ska jag vara? Jag kommer vara längst hit. Vänta, om de kommer. Jag fick just en idé. Några här ska vara fällor. Några ska vara fällor. Du ska vara en fälla. Och du ska vara en fälla. Knota. Alltså, jag är så smart. Jag kommer gå ut. Vänta. Så. Yes. Så kommer jag. Ding, ding, ding. Oh yeah. Oh yeah. Oh yes. Nej. Det är mycket cash, ja. Jag fyller till 604. Loadout. Här. Nästan om med den. Alltså, jag vill så gärna rocket launcher.